Hej. Skapa en ny aktivitet i pingpong. Ifrån din egen startsida så ska vi nu titta på verktyg och administration. Då kommer vi in där vi då kan administrera våra aktiviteter. Och nu ska vi då skapa. Och vi vill skapa en ny aktivitet. Klicka vidare till nästa. Vi måste döpa aktiviteten och vi döper normalt sett kurskod och sedan namn. Här döper vi den till vår testaktivitet för inspelningen. Vi ska lägga till den till Sjöfart och Marins kurser. Skriv Sjöfart, sök och sedan bocka för. Nästa gång så finns det sparat som ditt snabbval. Nu har aktiviteten skapats. Vi ser namnet. Vi lägger in en beskrivning på aktiviteten. Språket är engelska eller svenska. Kurskoden. Här tar jag ett exempel på LNC 046. Och den är icke läsårsbunden eller så väljer vi läsår. Visa på öppna sidor gör att om vi publicerar den så har man då tillgång till den utan att vara medlem på sidan. Och det är det som finns i det innehåll som man kan lägga publikt. Vi kollar igenom vad som finns på aktiviteten. I det här första läget så inga mål och framsteg och inget sådant utan bara grundaktivitet. Sen tar vi spara. Då ser vi en sammanfattning och vi ser också att den finns med som en grupp till vänster. Sen ska vi tilldela användare. Kontrollera längst upp att det är vald aktivitet, SMT. Annars så sök efter aktiviteten. Skriv in sökord, enter och välj aktiviteten du vill lägga till användare i. Det fungerar då även när du vill lägga till nya användare i en gammal aktivitet. Sök upp din aktivitet. Jag söker på person, slår in till exempel efternamn och sedan så klickar jag över personen. Jag kan även lägga till studentgrupper ifrån LADOC och då söker jag på till exempel kursnamn. Och då väljer jag den aktuella kursen, det aktuella året. Och när de är registrerade så ska studenterna ligga i denna grupp. Och sedan spara. Det var deltagare och sen ska vi då lägga till lärare. Då väljer vi aktiverade lärare och sedan så söker vi efter lärare som ska ha tillgång till aktiviteten och lägger till dem. Och spara. Om man nu vill ta bort deltagare så får man då markera deltagarna. Och sedan får man då flytta dem till inaktiverade deltagare först. I inaktiverade deltagare kan man sedan då hitta student eller grupp. Välja gruppen och därifrån radera från aktiviteten. Vi går tillbaka så vill den påminna om att vi behöver spara. Och då ser vi aktiverade deltagare är inte gruppen kvar.